Tjoho! Välkomna tillbaka igen till... Nu var det som pratade. Ufotopia heter serien som jag döpt den till. Modpacket heter något helt annat. Och mer info om det här kan ni hitta i videobeskrivningen säkert. I det här modpacket så bygger jag en by med hjälp av mina bybor som har flyttat in här. Så i förra avsnittet så började jag med att göra en sån här. Som jag inte kommer ihåg vad den heter. Startpositionen för hela mine colony som modden heter. Och då efter att jag har byggt en town hall här så börjar jag flytta in folk. Så vi har två stycken damer här, vi har Laila och Peyton. Och här har vi då byggare Bob och Martin som håller på och ska också bo här. Jag måste bygga ett hus till den här och någon av de här två. För att de ska kunna flytta in barn i byn, så att de ska kunna flytta in fler då helt enkelt. Så mine colony heter modden som sagt. Och det går ut på att man bygger en by och de kommer arbeta och det kommer springa runt sådana gubbar överallt här. Och de kommer säkert be om uppdrag och jobba åt mig också, så det blir asbra. Nu kommer jag på att jag har ingen sovsäck med mig, det skulle jag fixa. För jag ska ut och leta efter sugar canes. Jag måste göra en hammare för att enkelt kunna samla ihop kobbel till de som ska kunna bygga ihop husen då. Så, vart är min sovsäck? Där är den. Jag tänkte mig att vi kan gå... någonstans där det är vatten. Nu har inte jag sett någon vatten här på länge. Men jag tyckte det såg fint ut här, men det var lila. Här har vi olja till exempel. Man kanske kan hitta sugarcane längst oljan i och för sig. Jag vet inte. Mer blått också skulle inte vara helt fel. Här ser jag lite blått, jag vet inte vad det kan vara. Men jag hade blåbär här ovanför mig. Och med hjälp av tre blåbär så kan jag skapa blå färg så jag slipper lapis. Och med blå färg kan vi göra blueprints. Och med blueprints kan vi göra hammare som vi kan slå 3x3 med. Nu går vi vidare! Nu ska vi köra! Nu ska jag inte babbla mer. Nu bara hoppar vi iväg hit och försöker hitta något coolt där borta vid det här lila blå området, vad det var för någonting. Det var ett lavendelfält som jag hamnade vid. Det var lite speciellt. Vi har ett träd här som har kobweb runt sig. Och jag funderar på här om... det är så att det här trädet... nej, det har inga saplings på sig. Men ifall man kunde få cobweb från där, det vore ju asbra. Just nu vill jag bara ta dem här. För att det är alltid bra att ha att göra ull med. Eller om man ska göra typ ett fiskspö eller liknande. Men vi kan titta här, vad det här? Dead log heter den. Aha, den var jättedöd bara. Ah, ja, jag förstår. Men här uppe fanns det ju mer. Så dead bush kanske? Den heter dead log säkert också. Det är klart den gör. Den här då. Så allt här är dött. Är området dött här eller? Ser jag någonstans här vilken... Silk Glade heter den här biomen. Det var lite skumt. Ser vi något vatten här då? Nej, det gör vi inte. Det var ett stort hål här borta. En kossa där. Nu skulle jag kunna sova va? Ja, sov. Tackar. Sådär. Och vi sprang ditåt. Så vi springer vidare hit. Jag hoppades verkligen på att jag skulle kunna hitta åtminstone lite vatten. Jag hittade en liten å i lavendelstället. Lavendel. Här var det en grotta, dit vill jag inte gå in än. Men sugar canes är ju det som jag måste ha just nu. För jag tror inte vi kan skapa papper på ett annat sätt va. Sådast. I och för sig sådast. Det gör man ju i en, ska se, precision sawmill. Är den så att göra? Nej, jag tror inte det. Järn och... ja, i och för sig, det är lite redstone. Då måste vi andra maskiner för att skapa de där grejerna också. Ja, det får ju... det får luta åt något annat den här gången, men... ja, sugar canes. Just det, vi har boaten i pots, säger jag. Det är som bonsai pots. Fast det är för grödor och så. Och de här är, det är terrakotta jag har de här av. Och en flowerpot. Och då växer det upp liksom i den. Så jag skulle kunna ha typ två sådana. Det räcker med att jag hittar en sugarcane. Men här var det ju inte kul. Det var en by där, eller? Jag måste kolla. Järn först här. Och sen tittar vi läget där borta. Det var järn där och där. Det här var ju fantastiskt. Och vad är det här för skog? Jag tänkte inte som att det var en konstig skog här bredvid. Det var sjukt. Okej, okay. Jag ska ta det här järnet så kollar vi in det där huset bakom mig. Det ryker, är det någon som är hemma i alla fall? Eller någon som är på steken något, vi får se. Vad det kan vara för något konstigt hus. Det är en worktable där. Fast det finns en kista här, det vore coolt. Ingenting här i alla fall. Här är någon sovit tror jag.
Här får man ju bara... Är det någonting under den här förresten? Nej. Det fick vi charcoal av, ja. Det kan vi ju ge facklor av, så det är väl helt okej. Okay. Annars, det var inget coolt i huset. Om det inte är någonting inne i det här. Det känns som ett jättedumt ställe att bygga ett kobbelhus liksom rakt upp. Nej, det där var Hans. Det skiter vi. Men jag fick lite... Nej, jag slängde ut tin. Just det. Jag har ju magnetic på den här. Så jag får inte hålla i någonting. Och sen får jag slänga ut det. Där. Så. Bra. Hopp. Nej, men hur ser det ut på kartan nu då? Vi har mer olja där. Där har vi något coolt ställe. Den skulle man vilja kika in någon gång. Men... Det var väldigt ont med vatten. Som sagt, det var ju den här hitta. Den här lilla ån här. Men det var inga sugarcanes där vad jag såg. Kanske växer där i och för sig. Får jag springa tillbaka ganska lång väg. Här ser det ut att vara lite mer plains. Så vi springer ditåt. Neråt där. Sydöst blir det. Och så ser vi om vi hittar några sugarcanes då. För det ska ju inte vara så svårt att hitta sugarcanes, hörni. Vi ser den här fina kullen här. Här har jag sprungit ner. Och så har jag sjungit The hills are... Du har ett hus där borta. The hills are alive. The sound of music, ska jag säga. Det är ett hus där borta. Är det bara ett hus? Se, bara ett litet vilset hus där. Vad coolt! Vad är det här för cool världsgenerering? Det här är ju Biomes of Plenty, men det måste vara en annan mod som lägger till de här coola byggnaderna. Det var ett fult hus för att vara upp... Oh, det är en liten flod. Då kanske finns sugarcanes. Det var ett fult hus för att det var uppbyggt liksom. Det satt inte i marken. Vart är mina sugarcanes, hörni? Måste finnas längs floden, eller? Där floden... Massa vilda kossor här som springer omkring och har det bra. Jag slår på mat nu. Tall wheat. Nej, det får man ingenting av. Ja, det blir nog bra. Kan jag ta det med saxen? Kan jag? Vad kan jag med det här? Ingenting. Ja, då var det bra. Då slänger vi bort den. Vi kikar huset. Det kanske finns mat här inne. Vi är helt slut på mat nu. Hallå där! Valhelsia Structures. Okej. Okay. Det var kolblock där som jag gärna ville ha. Jag kommer inte in där. I och för sig, det är Minecraft. Jag kan bara hugga min. Den här vill jag med mig! Haha, den här tar vi också för säkerhets skull. Och en blast furnace. Gud vad gött. Oh! Oh! Var tog den vägen då? Försvann den ner där? I lavan, eller? Ja. Det gjorde den nog, ja. Här inne har vi mat, förresten. Det är nice. Ja, vi kikar här. Vi har mer anvils. Oh, titta här. Nej, det var ingenting där. En smithing table. Nej! Gud vad lyxigt. Nu har jag den där på mig. Oh, kista där uppe. Nice! Järn. Redstone. Leather horse armor och sadel. Då kan jag komma hem ordentligt. Och en iron pickaxe med unbreaking och ett guldäpple. Det här är ju min lyckodag. Är det min lyckodag? Ja, det är nog. Det är min lyckodag idag. Då... Nej, men bokhylla också. Don't mind if I do, young sir, sweet young sir. Yes, yeah, take this too. Så kan vi få en spånpunkt hemma. Det blir bra. Nu har jag fullt i mitt inventory. Så... Vad är det här? Sea pickle, just det. Lantern. Det kan vara fint att ha hemma. Vi tar och hittar ner. Jag ska ta med mig den där. Det känns som att jag borde ta med mig de här. Det känns som att de är väldigt värdefulla på något sätt. Men jag tror inte de är det. Hade vi en... workbench där. Happy, happy guy. Så happy, happy, happy guy. Tre bröd. Ja, men det är bättre än inget. Det blir bra. Får det flyga omkring en liten string på mig här. För att jag har mitt järnverktyg uppe. Vad är det här? Det här var ju sån här jag såg förut på kartan, ja. Det är The Midnight. Oj, vad är det här? Hoppas inte är... Ooh. The Midnight vet jag är en dimensionsmod. Man kommer in till en dimension som heter The Midnight. Men jag kommer inte ihåg hur man hamnar där. Jag tror det är portaler som dyker upp på natten, typ. Jag för mig i alla fall. Nu har jag 500 block hem.
Och det vi skulle kunna göra är att leta på en häst och tämja den. För jag såg ju hästar på vägen. Jag hoppar över vetefältet i alla fall. Men jag har ju mat nu, så jag borde klara mig. Och det blir natt, men det gör ingenting för att jag har en sovsäck. Så är det. Chocklund. Nej, vi drar hem nu. För att nu, jag har inte hittat sugar canes. Om vi inte kan hitta det. Här är det lite tjockare i och för sig. Vi drar dit. Jag ska kika längs den här lilla ån. Så får vi se om jag hittar några sugar canes. Halleluja, halleluja, jag hittar sugar canes. Och vi ska ta clay där också. Hej, det här var David som sitter i redigeringen. Hej, hur är läget? Det är bra, eller? Jag såg här att det fanns ju sand i ån, så jag ska tillbaka dit sen. Jag tjatar väldigt mycket om att jag inte har sand till avsnittet, men nu ser jag när jag redigerar videon att det finns visst sand där, så ni behöver inte skriva det 1000 miljarder gånger i kommentarsfältet. Tack så mycket för att ni kom och tittade på videon. Nu fortsätter den. Så, måste slänga ut någonting. Vi kan göra blott av dem. Sen tar vi och gräver upp lite här. För det här kommer vi behöva nu till att göra terrakotta av, så vi kan göra de här bonsai. Inte bonsai pot, men nu ska vi se. Flower pot. Ska se vad heter den. Den heter botany pot. Jag skriver det. Botany pot. För då ska vi smälta upp det här till terrakotta och bricks, och så ska vi göra botany pots, och så ska vi lägga sugar canes i det och ha det bra. Nu är det så här, jag får crafta det här till block, tror jag, smidigast. Bara gör så här, slänger ut dem. Så gör vi nya, slänger ut, så. Det är bra. Okej, nu gitter jag hem. Det är bara 1000 block. Det är lugnt. Vi fixar det här. Vi skulle kunna ta och göra en båt och åka på floden. Nu har inte jag några grejer på mig. Titta, blueberry slänger vi bort. Ja, just det. Slänger bort den och seeds. Och så tar vi och fixar fram. Kan jag göra en workbench av den? River planks och crafting table där, ja. Så gör vi en båt av de där två. Om det går. Yes, okej, okay. Riverboat. Coolt. Det är precis vad det är, riverboat. Här kommer åka under, va? Ingen fara, bra, okej, okay. Så då ska jag gitta längst ån här då. Och sen borde jag kunna vara hemma här borta. Så det kommer bli smalna av lite där borta. Men det kommer nog gå jättebra. Här är mer clay, men jag har inte plats. Jag får ta det sen, då vet jag att det finns i floden. Det är det det är det enda vattendraget jag har haft nu. Det är den här jäkla floden. Med en stor by kommer stort ansvar. Det vill säga att jag fick upp ett meddelande i chatten här om att tydligen har det varit zombies under natten där som har dött. Och de har plockat upp rotten flesh som mat. Alltså mina villagers. Och sen då feed your citizens. De måste äta precis som mig då, så att jag kan lägga mat i deras inventory, så äter de när de vill. Det är bra. Men jag har ju lite brist på mat själv. Jag har 2 bröd på mig bara. Jag menar, nu har jag 1 bröd på mig bara. Det är all mat jag har, så jag måste göra upp en liten farm eller liknande för att kunna få mat på ett bra sätt. Eventuellt om vi låter dem bygga en farm eller en typ... Jag vet, någon matgrej bara kan jag bygga åt dem. Så att de kan livnära sig själva och mig. För de ska ju jobba åt mig såklart. Ufotopia! Det handlar ju om att de ska jobba gratis åt mig. Ska de göra. I utbyte mot mat. Så det blir bra. Jag håller på att samla ihop 100 kobber. För det var det jag behövde för att fortsätta bygga själva townhallen. Så nu ska jag tillbaka. Och vi ska ge byggare Bob. Lite sånt där. Där ligger glowstone igen. Det ligger glowstone här för att det har varit någon fjäril här. Som håller på att bajsa glowstone. En sån här, fast gul. Den bajsar glowstone, det var rätt coolt faktiskt. Så då kan man ha en bra källa av det. Om man lyckas fånga in en sån där, typ sätta i en burk eller kanske. Så kan man ha sådär där bredvid. Nu springer vi tillbaka till byn. Och nu ska vi gå till byggare Bob faktiskt. Och ge han byggmaterial. Ska vi se vad han behöver här nästa. Förutom kobben. Det hade sprungit ner en villager som nu var tillbaka, jag tror det var hon. Ja, ja, men det var bra. För hon har sprungit iväg och hoppat ner i någon klyfta någon slag.
Här står han! Connor, den gamla bananen. Så nu ska du ha 100 kobbel. Det räcker väl med, ska vi se, 64. Så är det 70. Och så ska vi ha 30 där då. Det här är 100. Här får du 100 kobbel till dig då. Slurp, slurp. Så det han gör nu, att han kommer att börja gräva, eller att han kommer börja sätta upp block överallt. Nu behöver han glas, och det behöver jag också. Jag behöver sand. Och det, vad jag har sett på kartan här, så finns det ingen jäkla sand någonstans. Så jag måste leta efter en öken eller liknande för att kunna hitta sand. Jag vet inte. Det här är bara så här, det är massa vetefält och skit här. Jag har liksom inget sätt att få sand på. Sand kanske man kan crafta i och för sig. Om man krossar. Aha, crusher. Basic crusher, det är inte så dyr, va? Aluminium och brons. Men också glas. Okej, okay, så jag är fast i någon sorts moment 22 heter det, eller? Jag har sagt något dumt, jag tror det var moment 22. När man inte kommer någonstans. Men jag får ta och försöka leta reda på glas någonstans. Hur gör jag? Eller vad menar sand? Sand, sand, sand. Kan man göra det på ett annat sätt? Det vore ju grymt. Gravel eller sandstone i en crusher. Pure days. Men det har ju med botani att göra. Dungeon chests. I desert temple finns det sand. Men i en öken finns det ju sand. Så att så vi kan krossa gravel i en mekanism crusher. Men då behöver jag lava. Jag behöver stål. Ja, det känns ju långt ifrån det jag kan göra i alla fall. Jag kan också göra sån här create från create och crushing wheel. Large rotated wheels that break down everything. De här är coola faktiskt. Jag älskar creative. Jag skulle väldigt gärna vilja börja med den. Men den verkar krånglig. Men det ser ut så här i världen. Det är två stora hjul som man slänger ner grejer i. Som man slänger ner gravel så får man sand, clay och flint. Men de här då? Andesite alloy. Casing. Är det här sten eller? Ja, det måste det vara. Andesite alloy är andesite och zinknugget. Oj då. Jag får leta på en häst och rida iväg i solnedgången, tror jag. Nu hörni, så kan jag inte växa upp sugarcane-siktet än, men vi skulle kunna växa upp wheat i en sån här botany pot. Så jag ska göra en sån där först, en flower pot. Och sen var det som en hopper här då. Får man en botany pot. Och den här kan man då lägga ihop med en hopper, eller? Precis, om man gör en hopper då. Med järn. Och kista. Kister, sådär. Så jag kan lägga in så får de en vanlig kista också. Alltså jag tycker om de här, de är fina. Quarkkistan är riktigt fina. Borde vara samma recept där, ja, precis. Så lägger in sån. Och då får vi en hopper botany pot. Och sen ska vi ha dirt till den. Vi tar en seed därifrån. Nu ska jag ta och lägga mig i min riktiga säng, tror jag. Så vi ska lägga in en seed där. Och sen kommer vi att ha en kista under. Och så kommer det att ploppa ut wheat här, tror jag. Så om vi sätter botany pot på den och sen dirt i den och wheat i den. Då ser vi då att det tickar, så det tar 50 sekunder och sen har det växt upp. Och det är precis det här jag vill göra, fast med sugarcanes, men då behöver jag sand. Och det är där jag sitter fast. Jag kan liksom inte göra sand på något vis. Det är rätt kast faktiskt. Jag skulle vilja göra jättemycket sand. Så jag kunde ha sådana där. För glas kommer vara en bristvara just nu. En bristfällig vara. Men, nu ska vi se. Då växer den här upp. En wheat. Och det är 15 sekunder kvar. Och sen ska det komma in en seed och en wheat här, tror jag. Och då kommer den få stå och köta fjuttar. Jag undrar här, vi ska ha chunk loaders också. Men det tror jag är dyr. Ja, det var diamant och grejer där, ja. Så innan jag har fått sugar canes, då kan jag inte komma vidare för att göra haha, wheat, nice. Så då är automatisk wheat farm. Så innan jag har fått wheat så kan jag liksom, eller vad,
innan jag fått sugarcane som växer upp, så kan jag inte göra papper. Jag behöver göra den där hammaren. Att enkelt kunna samla kobbel och kunna gräva och hålla på. Så det jag funderar på, det är om jag ska ut ännu mer här. Jag vill ju verkligen hitta de här hästarna. Jag såg ju hästar förut. Jag har med mig sadeln och skyddskläderna till hästen. Men jag kommer inte ihåg vart jag hittade dem. Så kul kan det vara. Man kan inte rida på ett får, va? Det är ju moddat, man vet aldrig. Kan rida på ett får? Nej, okej. Okay. Jag kan rida på en gris, vet jag i alla fall. Men då behöver jag morot. Och här är en sån här. Sån. Close då. Då behöver jag carrot och stick för att kunna göra det. Men om jag hoppar lite så här, då borde jag kunna komma till några hästar tidsnog. Borde vara så logiskt. Så jag vill inte hoppa dit redan varit i och för sig. Och jag har ingen mat. Och därför höll på att göra wheat farm hemma. Jag måste ju vara där ett tag nu. Jag måste ju vara där nu. Så att den här kan jobba. För jag har ingen shank loader. Oj, nu sitter jag verkligen fast i skiten. Jag måste vara hemma på samma ställe. Och jag kan inte börja bygga mer. För att han har liksom inga... ingen sand och glas. Så nu sitter jag verkligen i... i pradansken. Han behöver glaspaneler. Oh mamma mia. Kan vi inte få sand någonstans då? Det finns ju ingen sand under marken heller. En till wheat. Så kan jag göra ett till bröd i alla fall. Whoop. Lägger jag in dig där. Äter vi bröd. Ja. Vet ni vad? Jag hittade mat. I den här byggnaden som jag gjorde i första avsnittet så fanns det ett bord här. Och i det här, i racken här, så fanns det liksom fullt med mat. Så nu höll jag på att steka upp kyckling i en smoker. Åh, underbart. Så har så mycket kyckling nu, ser ni. Jag håller på att göra fler såna här nu. Såna där botany pots. Så vi behöver göra sådär. Så. Nej, det behöver vi inte alls göra. Vi behöver göra sådana här först. Vi behöver en till. Med sådana här menar jag en flower pot. Så. Och sen botany. Två stycken. Och så hoppers på dem. Och sen jord. Två stycken. Sätter vi dem här. Jord i dem. Sen tar vi två frön här bara. Så nu kommer vi få wheat ganska fort. Eventuellt om jag skulle köra hemp i dem kanske. Går det? Det vore ju toppen om det gick. Jag kan ta på sanden lättast med. Står inte. Och tar... hemp. Går det? Ja, det gick... nej, det gick inte. Okej, då får vi ta frön då. Det blir bra. Så får jag i alla fall wheat där. Så vi har fått 6 stycken wheat där. Jag har lagt in... apple oak saplingen här. Den syns inte när den åker upp, för att den visar egentligen när trädet växer upp så här. Men det funkar inte med moddade träd, utan vi måste ha vanliga vanilla saplings för att kunna se det i den här. Precis som i den här, så funkar den säkert bara med vanilla saplings när den växer upp. Så de här verkar inte kunna växa här, utan jag måste verkligen hitta sand för att kunna växa upp också. Annars blir inga barn gjorda. Som man säger. Så jag måste ut på äventyr och hitta sand. Och det får jag göra i nästa avsnitt. För det här, nu är det kritiskt. Vi måste ha sand och glas och grejer. För jag, om jag kan göra en crusher, då kan jag göra sand. Och det vore ju fantastiskt. Vi satsar på det nästa avsnitt. Sand it is. Ha det bra allihopa. Vi ses imorgon i något helt annat. Så hej då!